Det var kant, va? 17-15. Och 18-15. Publiken är ju alldeles vild här nu. Den är ju uppdelad i två läger och jag tror hälften av åskådarna håller på kinesen. Det blir första gången, nästan första gången Kjell Johansson förlorar en jämn, en viktig finalmatch. Han har aldrig gjort det. Och den klarade Kjell. Och 16-19 i alla fall när han ska serva. Det är synd att det är bara en som får vinna en sån här match när det är så jämnt. 16-19, femte avgörande set. 17-19. Kjell han inte runt. 18-20, två matchbollar för CNT. Och kantboll! En otagbar kantboll! Kjell Johansson har förlorat denna final. Med 21-18, titta där. Här kommer nu kantbollen. Där. 21-18 i femte och avgörande set. Kina har världsmästaren igen. Det var rätt länge sedan. Si En Ting heter han. Han är 28 år gammal. Och lärare, idrottslärare från Hopa.